En lugn och meditativ paus för att komma i balans när helst du behöver varva ner. Sätt en hand på magen och den andra på hjärtat och fyll hela buken med luft på inandning och töm ut all luft på utandning. Sitt högt på sittbenen och håll ryggen rak och även nacken. Ge dig själv lite skön massage här. Börja uppifrån huvudet och arbeta neråt. Massera öronen, massera lite på halsen och ner mot hjärtat. Börja om uppifrån huvudet och så går vi lite bakåt istället till nacken. Och hela tiden mot hjärtat. Så kläm åt längs hela armen som om det vore en tandkrämstub. Först ovansidan av armen och sen undersidan. Och så byt. Kläm ända från fingrarna upp längs hela armen och under armen. Och så masserar vi alla tår då, under fotsulan. Vrider lite runt fotleden och fortsätter upp på vaden. Kläm ordentligt. Låret. Och så daska lite grann och släpp loss i skinkan. Och samma sak på andra sidan. Massera tårna. Ja, då verkligen pyssla om dig själv, varenda liten kroppsdel. Missa inte en enda millimeter. Och daska ordentligt i skinkan där. Och så luta fram och använd båda händerna och ha lite lätta, lösa knytnävar liksom när du banka lite upp längs ryggraden så långt du kommer. Och vi tar och klappar lite på magen och ner mot ljumskarna för att få lite cirkulation där det lätt kan bli stagnation. Och då ska vi göra en kraftfull andningsövning här som börjar med att du sträcker upp armarna rakt upp över huvudet och sen knyter nävarna och drar ner händerna ner till axlarna. Andas in, andas ut, in, ut, in, ut. Härligt. Det där kan med fördel upprepas 2 gånger till när du har tid. Okej, nu ska vi ta någonting att sitta på, en kudde eller kanske 2 eller dylikt. Och sitt ner i diamantställning. Kan vara bra att ta av sig skor här. Det här är en meditativ position som har många fördelar. Bland annat så stimulerar den matsmältningen. Och allt du behöver göra är att bara sitta här och andas. Och här kan du gärna stanna i 5 minuter om du har tid. Gärna efter maten. Och så avslutar vi i barnets position. En optimal viloposition både för kroppen och sinnet. Och som vanligt, bara ta lugna, djupa andetag här.